Vilket är det minsta heltal n kan vara om rutten ur 350 multiplicerar med n är lika med ett heltal. Så om vi skulle förenkla den får vi rutten ur 100 multiplicerar med 3,5, där är 350 multiplicerar med n. Och det får vi rutten ur 10 upphöjt till 2 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med n. Och då får vi rutten ur 10 upphöjt till 2 eller 100 multiplicerar med rutten ur 3,5 multiplicerar med n. Då har vi 10 redan. Så vi ska bara titta på n. Så har vi någonting att göra med 3,5 i alla fall. Så 3,5. Om vi ska göra den till heltal så multiplicerar jag den med 2. Så får jag 7. Nu har jag heltal redan. Så 7 rutten ur 3,5 gånger 2 gånger någonting ska vara hel. Just nu jag har 7 nu. Så jag har 7, multiplicerar med 7, här är jag 49. Så jag vill att 3,5 n ska vara 49. Som jag sa innan, jag har redan 7, jag har tänkt redan på 7. Så om jag dividerar den här med 3,5, jag vet inte om ni ska använda min räknare, men vi gör det. Så har vi 49. Dividerar med 3,5. Så är det 14. Det är ju gånger 7 som vi har gjort innan. Så n måste vara 14. Där, som ni ser här. Vi har multiplicerat med 2 och sen 7. Så har vi 14. Så n måste vara lika med 14. Så att det blir en heltal. Det blir så här 10 rutten ur 49. Så får vi 10 multiplicerat med 7. Så det blir heltal. Hela svaret eller hela den här blir heltal.